En annan av våra lägereldar som vi samlas kring och gnabbas runt är politiken. Hur mår svenska politiker idag? Hur pass mycket tvivel bär de på? Och hur pratar de med varandra? Går det att mötas mellan ideologier och partigränser? En stor applåd för Paula Bjäller, riksdagsledamot och migrationspolitisk talesperson för Sverigedemokraterna, och Johanna Jönsson, riksdagsledamot och migrationspolitisk talesperson för Centerpartiet. En stor applåd! Jag ser dem inte, så jag vet inte riktigt. Vad säger ni nu? Vi pratar om hur publiken ser ut. Vi har undrat, vi har ju bara sett dig och gästerna där inne. Hur tycker ni de ser ut? Ja, jag ser inte så noga. Kan ni få lite ljus på publiken eller? Ja, ljus. Hej! Tjena! Ja, det är mycket män, jag håller med. Ja. Nej, inte det minsta faktiskt. Jag gillar män. Och kvinnor. Och hen och så. Alla, jag gillar alla. Har du täckt allt nu? Bra. Alla utom Paula såklart, jag gillar ju inte Paula. Nej. Tror jag att ni alla vet. Nej, men hur ser er relation ut yrkesmässigt och privat? Ja, men vi sitter ju i samma utskott, i socialförsäkringsutskottet. Vi gjorde det också förra mandatperioden. Yrkesmässigt så träffas vi ju några gånger i veckan oftast i utskottet. Där diskuterar vi ju ibland politiska förslag. Ganska sällan. Oftast är de ju bestämda i förväg när de kommer till utskotten. Privat, sa du det? Ja, privat. Hänger ni privat? Har hänt. Ja, alltså privat. Jag har tagit en fika och tagit någon lunch någon gång. Typ. Ja, precis. Alltså, vi åker ju på ganska mycket turnéer ihop eftersom att vi debatterar mot varandra i många olika sammanhang. Och då brukar vi umgås och ha väldigt, väldigt trevligt ihop. Ja, Paula är nog en av dem i riksdagen som jag kan prata öppet med, och liksom både om privata saker och om allt möjligt. Precis. Inga förhandlingar. Än. Är det frågor från publiken? Nej, det är... Räcka upp handen eller bara... Tyst nu. Nej, men jag tänker så här. Alltså, det finns ju en poäng för mig att påpeka att ni pratar väldigt mycket med varandra ganska ofta i debatter där ni skiljer er åt mycket, speciellt i frågan om migration. Så jag skulle vilja ta debatt Paula och debatt Johanna, och så pausar vi dem lite, så ställer vi dem här bak. Ni får gärna plocka med er dem hem sen, vilket det funkar. Jag skippar henne gärna för alltid. Du skippar gärna debatt Johanna för alltid. Jag vill testa en tankelek tillsammans med er. Okay. Ni får gärna se skeptiska ut. Nej, jag kör hårt, jag är beredd. Jag har ju haft privilegiet att ha båda er som gäster var för sig i Hur kan vi-podden. Och någonstans snappade jag upp en idé, jag vet inte från vem av er, att ni skulle starta en podd tillsammans. Och nu har vi 7 minuter på oss att brainstorma en podd. Sa ju det. Han har hijackat oss. Ja, jag vet. Så. Var det här för att jag det är så här som det går om vi ska podda ihop. Det funkar liksom inte. Var det för att jag sa att jag inte ville vara med i en samskapande workshop som du gör det här mot mig? Exakt. Men jag gick med på några av dina villkor och den här behöll jag. Så till att börja med så behöver vi ju ett namn på den här podden. Om ni två skulle ha en podd tillsammans, vad skulle den heta? Johanna först. Så Johanna och Paula. Man får vara snabb, herregud. Kämpa lite. Johanna och Paula. Perfekt. Vad har ni... Nu får du äga makten lite. Ska jag äga nu? Vad har ni för roller? Vem gör jag vad? Äger henne. Du äger henne? Alltså, vi är ju mot slaveri, vill jag då ha sagt. Men det var han som sa att det är min tur att äga. Så att då är de roller. Vilka roller har ni? Du får bestämma det. Nej, men vi har väl ganska jämställda roller ändå i... Alltså precis. Det är svårt att tycka någonting annat, för jag tycker ändå att vi har en bra relation generellt när vi pratar. Så att... Vem är programledare? Båda. Okay. Alltså jag har ju gjort det här förut. Jag hade ju en podd ett tag med en kollega, och då var det... Vi hade faktiskt en extern som var lite programledare också, och sen så tog vi ändå över och pratade i mun på varandra, och så brukar det kunna bli när vi pratar. Ja, det känns verkligen som att vi... Men jag tycker vi lyssnar på varandra och pratar ungefär lika mycket, så jag har nog svårt att säga att den ena skulle ha någon mer... Liksom, skulle snarare ta in gäster.
Okej, vi kommer till gästerna också. Ja. Vem är producent? Ni får välja en tredje person som är producent. Som ni båda är överens om. Som skulle kunna hjälpa podden att bära. Men jag tror att det skulle vara viktigt i så fall att hitta någon aktör som är någorlunda neutral. Mm. Jag har lite svårt att säga vem det skulle vara, men alltså, det är svårt att hitta någon som är neutral överhuvudtaget numera. Någon kanske från gästerna på scen. Tycker du att du har hittat neutrala gäster till idag? Jag tror att man är riktigt. Hanif sa ju tidigare att han ville sitta här emellan oss för att han trodde att han skulle kunna medla bra, vilket var helt absurt. Så att Hanif kan få vara producent. Hanif Bali får producera den här podden. Rent politiskt ligger han väl ungefär emellan er? Nej. Alltså jag föreslog att Paula skulle sitta i mitten och han på andra sidan. Okej. Okej, då har vi programledare båda, producent Hanif Bali. Vad är syftet med podden? Vad är syftet med att just ni två har en podd tillsammans? Nyansera. Och mer, alltså visa att man kan komma med olika perspektiv och faktiskt försöka lyssna på varandra och inse att vi kanske kan lära av varandra. Och jag kanske kan få mina förslag att bli bättre för att jag tar in någonting som Johanna säger. Mm. Och det omvända. Och hon kanske ställer någon fråga eller problematiserar någonting som jag helt bara har missat att tänka på. Jag är nyfiken. Vad har du lärt dig av Johanna Jönsson? Nej, men alltså, genom åren det har varit frågeställningar och problematiseringar både kring arbetsmarknadsperspektiv, mycket också kring kanske specifikt att ja, men det finns de som verkligen tror på det här att det kan fungera eller har sett i mindre skala hur något har fungerat där jag tycker att det kanske inte gör det på ett makroperspektiv och så. Mm. Och Johanna, enligt dig, vad skulle du vilja tillföra syftet? Förutom det Paula har sagt. Jag var så sugen på att haka på det, men absolut. syftet som jag tycker har varit viktigt när jag har tänkt på den här idén tidigare också, för det är ju någonting som jag har funderat kring, så har det ju handlat om hur man kan skilja på sak och person, minska polarisering, alltså någonstans diskutera frågor där man är oense utan att döma ut människan som tycker något, utan faktiskt försöka lyssna och förstå var kommer den här personen ifrån, vad har den för åsikter. Och jag håller verkligen med om det Paula sa också, i att det är perspektiv bland som jag inte har tänkt på. Alltså det är helt omöjligt att täcka in allting. Mm. Och varför skulle inte en sån person som också jobbar med det här på daglig basis kunna ha träffat andra personer som har gett henne perspektiv som jag inte har fått? Alltså det blir ju samlad kunskap där man kan lära sig mer. Perfekt. Avslutningsvis, ni får välja varsin gäst. Alltså jag tyckte ju att du skulle ta in Jonas Sjöstedt till din podd. Jonas Sjöstedt. Och vi, någon gång när vi ändå har pratat lite grann så har vi sagt att vi pratar med någon som är väldigt vänster. Mm. Det vore jättekul. Jag vet inte om han vore rätt för vår podd. Men han får sitta emellan er. Jonas Sjöstedt, ja. Alltså jag tycker att det är väldigt viktigt med personer som klarar av att hålla en lugn och liksom sansad dialog och vara öppna i hur de lyssnar. Hanif, eller? Jens Lekman kanske. Så att jag tycker att det finns vissa på vänstersidan som är bra, som ändå kan liksom sätta ord på sina tankar, men som är ganska ibland aggressiva i sitt sätt att argumentera. Ja. Men en sån som jag skulle vilja, om man kunde sätta sig lugnt, det är ju Ali Esbati som jag har funderat på. För att han är ofta väldigt genomtänkt, trots att han har en åsikt som skiljer sig så otroligt från min många gånger. Och det tycker jag hade varit... Så mina vänner, ni har fått en gratis brainstorm här. Podden Johanna och Paula, programledare både Johanna Jönsson och Paula Bjeller, producent Hanif Bali. Syfte att nyansera, att få olika perspektiv, lära av varandra, skilja på sak och person, minska polarisering. De två första gästerna är Jonas Sjöstedt och Alice Esbati. Bara män. Och jag vill på riktigt plantera det här fröet, för att jag uppskattar verkligen att prata med er båda i podden. Och jag vet och har hört också hur ni går in i debatt och argumentation med varandra. Den här typen av samtal er emellan saknar jag. Så tack för att vi fick samskapa och utforska det en liten stund tillsammans. Tack snälla Paula Bjeller och Johanna Jönsson.